Det här är Horses Ranch Rescue. Det här är ett spel jag ägt ganska länge men som jag bara spelat igenom ordentligt en gång. Jag tror jag spelar det på engelska. Jag spelar både på svenska och engelska, jag är inte helt säker faktiskt. Jag har påbörjat den en gång i tiden. Så jag är långt ifrån proffs på det här, men på något sätt ska vi ta oss igenom ändå. Och risken är att saker går dåligt på vägen, men jag kommer ihåg det som ett ganska roligt spel ändå. Liksom, det finns absolut saker jag hade velat ändra på ifall jag bestämde. Men det finns också ganska mycket som jag tycker är intressant. Jag tycker att mycket ser ganska snyggt ut och det är ändå en ganska trevlig upplevelse. Så jag tänker att det här är någonting som vi ska ta oss igenom nu ett tag framöver. Så vi ska kasta oss in i ett nytt äventyr. Välj plats för spara spelet. Box 1 låter väl rimligt. Vad heter mitt sto? Ett sto? Måste vi ha ett stonamn nu redan? Okej, så där ser det ut. Vad ska vi hitta på ett bra namn? Vi säger Eira, det är namnet på min hund. Då har vi i alla fall hittat på någonting rimligt här. Och varje gång som jag nämner hästens namn så kommer min hund att titta på mig och undra vad tusen jag håller på med. Så, vi trycker på enter och bekräftar. Är namnet okej? Okay? Ja, det är ett jättebra namn. Hjälp till. Hästarna vill nog helst att du tar hand om dem. Okej, jag kommer. Okej, så här är vi på gården där vi bor. Jag styr med piltangenterna, kan inte styra med W, A, S och D, vilket gör mig ledsen. För det är så jag vill styra. Jag tror jag kanske kan ändra det för sig, om jag har tur. Det lämnar spelet i så fall. Jag får titta på alternativen senare. Lilly är karaktären vi spelar som. Nybörjare, förbundspoäng, ingenting. Terränglig hoppning och hinderlöpning har vi här. Jag kan säga att jag kommer inte ihåg någonting, så bara att hon hette Lilly var nog för att förvirra mig. Men då styr vi runt. Vi ska hitta morbror Dylan och vi ser på kompassen nere i vänstra hörnet vart vi ska. Så vi går väl in här. Och viss dialog i spelet går genom cutscenes som är väldigt fina faktiskt. Väldigt mycket trevliga animationer. Och annan dialog sköts enbart genom såna här starstribelaktiga korta dialoger utan voice acting men med text och lite animationer. Så Dylan frågade ifall Lilja var ute och red sent igår kväll. Och önskar att hon kommer hem lite tidigare, för han blir så orolig då hon är borta sent. Och Lilly säger att hon var inte ensam, hon hade ju Eira. Och därmed ska han lära Lilly att styra sin häst idag. Det låter bra.
Så nu ska vi upp på hästen. Vi ska börja med att få Ira att röra på sig. Ira är då en brun häst. Jag har inte fått välja hur hon ska se ut. Så vi trycker flera gånger på uppåtpilen för att röra sig framåt. Så man behöver trycka flera gånger för att öka gångart alltså. Och man styr som i normala spel. Höger och vänster. Jag hoppar. Nej. Jag kan bromsa. Jag gillar att man verkligen ser att hon tar ut handen då hon svänger. Och så gjorde hon skift. Oh, tvärnit. Trevligt. Härligt. Jag tror inte att det går att... Jag har fått fan att det ska gå att vrida lite på kameran här. Oj, herregud. Genom att trycka på... vad är det? A och D så kan jag vrida på och se mig om på sidorna här. Men jag verkar inte kunna... Jag kan också titta upp. Jag kan titta ner. Genom att använda W och S. Men jag verkar inte kunna vrida på kameran för att se mer. Okej, då går vi tillbaka till manersluckan. För att avsluta den här lilla sessionen. Och manersluckan är tydligen bara grinden. Jag ska cool maners ändå. Jag tycker att det är väldigt snygg grafik i det här spelet. Jag är inte så mycket för animationerna. De svänger i full galopp kanske. Om vi bara tittar... De kastar sig åt sidan av någon anledning. Men annars så liksom väldigt... Alltså omgivningarna tycker jag är helt fantastiska. Så jag klarar det här mycket bra. Och bäst att lära känna en häst är att rida in den. Och det här är ju... Spelet har visst en disclaimer som säger lyssna inte på vad vi säger, det här är inte på riktigt. Men rida in en häst är ju då man lär hästen att ta på sig sadel och sen ryttare och liksom vänja hästen vid att bli riden och utbilda den. Men det här spelet använder de uttrycket mer som att liksom, du rider in en häst och du lär känna hästen och träna den, vilket inte riktigt stämmer. Men det är så de använder termen för att liksom ryttaren ska bonda med hästen. Och han anser att man rider in hästen på ett speciellt sätt och det är en viss person som uppfunnit metoden som han idoliserar. Och Lilius heter Grant. Och Grant har tydligen helt revolutionerat sättet man kommunicerar med hästar på. Och Dylan har väldigt stor respekt för honom. Lily får tydligen höra väldigt mycket om Grant hela tiden. Och enligt Dylan så var han den största ridmästaren i historien. Dagens övning är ändå att bygga upp förtroende mellan ryttare och häst. Så på tavlan i stallet är information om varje häst för att framöver kommer jag också kunna få tag i lite andra hästar här i spelet. Trevligt. Och då får jag också veta ifall den har ridit in eller inte. Så vi måste då hålla koll på informationen för hästen. Och vi ser Ace information som inte är inriden trots att jag red runt på en alldeles nyss. Så det var ju bra. Så vi går och hälsar på henne. Vi använder stalltavlan för att komma till Iras box. Och stalltavlan är här. Målet är att jag ska rida in min häst som jag nyss red på. Det låter ju vettigt. Så jag har en box just nu och jag har min häst där i. Så jag ser informationsfil. Jag ser att hon är en merenshäst. Hon är ett sto. Hon är lugn. Jag ser att hon... Vilja tror jag handlar om... Liksom... hur glad hästen är. Och jag tror att det ökar med hur man sköter om hästen. Jag kommer inte helt ihåg det dock, så jag kan ha fel. Det var väldigt länge sedan jag spelade sist. Vi ser en stats i hopp och snabbhet. Jag vet inte ifall hon kan gå hela vägen upp. Vi hoppas väl det. Vi är på inridningsstadiet. Bygga upp förtroende. Någon slags webbkod som jag inte vet vad man gör med. Gick säkert att göra någonting med. Typ 2008 där spelet släpptes. Det är gammalt som gatan. Typ lika gammalt som jag är. Jag är ännu äldre än då. Så jag hoppar ur där. Och går till inridning. Välj utbildning. Bygg upp förtroende lätt. Det låter ju rimligt. Det enda vi har här. Bygg upp förtroende. Kom ihåg vilken ordning hästens känsliga områden visas. Och klappa på områden i ordningen de visas. Okej. Klappa ett område och flytta på handen med hjälp av musen. Klicka på musknappen. Töm stressmätaren. Okej. Jag tror jag kommer ihåg det här.
Vi ska visa hästen att den kan lita på och skrappa hästens känsliga delar. Jag använder musen, flytta på handen, tryck på vänster musknapp. 2, 1. Det är 3 punkter. En. Det är en väldigt känslig mus. Jag tror det kan vara i och för sig att jag har ställt in min datormus på att vara väldigt, väldigt känslig jämfört med många andras inställningar. Och spelet inte är lika hög upplösning som min skärm är i. Så jag tror det kan vara så att allting blir jättekänsligt för att min datormus överlag är väldigt känslig. Nu måste jag bara se i vilken ordning allting kommer upp. De är lätt färgkodade. Den första var lite grön, den andra var lite röd, den sista var lite gul. Så har vi byggt upp förtroende hos hästen och vi kan nu ta med oss hästen från ranchen. Det var en mycket smidig inridning det här. Bra gjort, vi kommer att driva tillsammans. Hon verkar lugnare nu, mycket effektiv teknik för att rida in en häst. Absolut. Prata mer om Grant. Och nu måste vi ta hand om Ira som mår bättre. Och det här är viktigt att veta om hur man sköter om hästen. Jag gissar att det är det vi ska göra nu. För att sköta om hästen så kan man göra 4 olika saker. Rykta, tvätta, kratsa hovarna och bocka moxen, tänkte jag säga. Mocka boxen. Och det här måste vi göra ganska ofta, vilket är lite av en letback, eller setback rättare sagt. Jag ogillar hästspel där man är tvingad att göra det här ofta, för att det stoppar en för upplevelsen jag vill göra. För att visst, sköta om hästen är kul ibland, men det jag vill göra är att rida. Det är därför jag spelar hästspelet, för att få liksom utforska och göra grejer. Jag vill inte springa hem hela tiden för att sköta om hästen. Så det är en negativ grej som jag tycker många hästspel gör fel. Man tvingas göra allt för mycket. Så genom att sköta om hästen så kommer hästen lyssna bättre på mig. Och annars kommer hästens vilja att sjunka och det kommer bli så mycket svårare att träna den. Eller kanske till och med omöjligt, jag är inte helt säker på det. Så till den sättet man alltid måste ge hästen respekt och skötsel. För att den ska vara bra, det stämmer väl ganska bra det. Så nu går vi till tavlan igen. Och då väljer vi Eira, vi väljer hästvård, en ny grej. Vi får också lämna ranchen nu som ny grej. Här i hästvård så kan vi börja med att välja tvätt. Vi tvättar hästen för att få bort all smuts från den, men det finns möss i stallet. Så vi sprutar vatten på mössen för att hinna komma nära hästarna. Inte det lite djurplågeri? jag har faktiskt hört om, jättetragiskt, någon som... ett barn som tvättade sitt marsvin med högtryckstvätt och marsvinet dog. Så jag känner inte att det här är jättesnällt mot djuren kanske. Men hästarna blir rädda och smutsiga ifall mössen kommer nära. Det låter ju jätterimligt. Så vi ska spola hästen, rikta vattensål med musen. Och så riktar oss mot musen om den dyker upp. Det här är så konstigt. Vi ska trycka på höger muskram för att fylla upp vattentanken och sälja lite... halvt onödig grej kanske, men det gör vi. Okej, rikta vattenslangen mot hästen för att tvätta. Öppna kranen, vattentanken töms. Fyll på den då och då. Akta mössen när de dyker upp. Ja. Och det här går på tid också, tror jag. Ja. Jag har nästan 4 minuter på mig, jag tror inte jag behöver det. Här kommer en mus. Om hon blir smutsig och hon blir rädd, det låter ju jätterimligt. Okej, så jag försöker spruta vatten på musen, hur man nu... Okej. Hallå, råttan? Hur sprutar jag vatten på den? Okej, jag tror att jag är klar. Så jag kan klicka på höger musknapp samtidigt som jag tvättar hästen och fylla på tanken igen. Nu är hästen ren och nu går vi till andra sidan. Och självklart så har vi säkert ett till råtthål här, bara för att... Vi måste till så hästen kan bli rädd ifall det behövs. Men det gick väldigt fort att tvätta rent. Och vi slapp fler möss. Så nu är hästen ren. Woho! Grattis, hästen är ren. Tack. Är hon ren? Och nu fick vi en stjärna för vilja. Trevligt, trevligt.
Så då väljer vi borstning. Hon är ju ren, så att då måste vi väl göra en älg, antar jag, vet inte. Borsta hästen, får bort intorkat jord och damm från pälsen. Okej. Okay. Koncentrera på områden där det kliar. Och hästen blir uppjagad ifall jag inte gör det. Samma sak, vi har flyttat borsten med musen. Och vi trycker på höger musknapp för att gå över till andra sidan på hästen. Och det måste vi göra innan tiden är slut, för annars kommer himlen falla ner över våra huvuden. Hästen får ofta klåda, så vi måste se var hon har klåda för att hjälpa henne. Och det var en fin animation, och kliar sig på frambenet. Vad kul. Okej, så vi borstar. Vet inte om man ser någonstans där hon är kliig. Benet? Jag vet inte. Byt sida, tryck på höger musknapp, vi byter sida. Är det här där man ser partiklarna kanske som hon är kliig? Ja, det var det tydligen. Så hon är glad. Hon gjorde det bra. Nu glänser pälsen och nu så ska vi göra någonting mer. Kratsa hovarna. Eller boxen först, okej. Okay. Så använder högtryckstvätt för att få ner smutsen i avloppet. Och vi riktar med musen. Och det här måste hända innan tiden har gått ut. Det borde väl gå. Tänk om man skulle högtryckstvätta stall varje dag. Det skulle gå himla fort att mocka då. Himla slöseri med strö bara. Jag brukar högtryckstvätta stall ibland på mitt sommarjobb. Jag hjälper till på höstarna eller tidigt på våren för att städa så att det är fräscht inför det kommande året. Det är ganska kul. Det är himla jobbigt att tömma alla boxar bara. Och det måste ju tömmas ganska noggrant, för man kan ju inte bara spruta vatten på massa smuts, utan man måste ju städa undan först och sen tvätta boxen. Så nu flyter allting iväg. Och nu har vi en helt ren box som dock är helt tom. Kanske skulle ströja upp den lite grann, men det är sånt gör vi inte här inte. Här har vi en stenbox utan strö. För det är bra hästhållning där. Och då väljer vi hovkratsningen. Kratsa hovar. Vi är försiktiga så att vi inte kratsar det inte smutsigt för att skada hästen. Låter ju också jätterimligt. Hoven är ju en nagel, så att om man nu tar en hovkrats och slår i hoven så mycket som man bara kan, så gör det ju inte ont på hästen. Om man nu kanske inte håller på mitt i strålen, den här trekantiga delen i mitten. Så jag som är väldigt van vid att jobba med nybörjare bland hästar får ofta demonstrera exakt hur mycket kraft man kan använda i hoven. Men inga problem, hästen kommer inte dö ifall man råkar pilla lite grann den här trekanten i mitten. Det vet du inte, gör den illa. Nej, okej. Skrapa, skrapa, skrapa. Nu för tiden inte skrapa. Om vi kratsar ner den på honom som inte smuts, gör det illa hästen. Jag petade på skon, den är gjord av metall. Hon känner inte det, jag lovar. Metallskon, herregud. Någon måtta får lov att vara. Tänk för allting föll ur, så där är två delar, hade varit nice. Det är snyggt gjort det här ändå, det får jag säga. Jag tycker att det här är trevlig hästskötsel. Ingenting som jag vill göra 15 gånger per session kanske, men jag tycker att det är himla... ganska mysigt ändå. Jag gillar inte att det går på tid. Det tycker jag är onödigt. Gå inte under hästens mage. Dålig hästsäkerhet. Så. Så varför behöver det gå på tid? Tog mig vadå? 40 sekunder. Så nu är hovarna rena och fina. Och vi får en sista stjärna för vilja. Gratulerar till att jag har jobbat med min häst när hon är i bra form. Och han nämner att hästarna behöver mycket omsorg och uppmärksamhet, så de måste skötas om ordentligt. Och man kan också titta på hästens vilja när som helst informationen för den. Nu ringer en telefon, så vi måste springa och svara i den. Ut härifrån på något sätt.
liten detalj att ljudet blir högre när man kommer ut härifrån. Jag tror att telefonen är här någonstans. Och det är Edie som är Lillys kompis. Edie låter väl rimligare då, jag tror det, kanske. Och Edie säger, jag har hittat honom! Och Lily säger, vem då? Och Edie säger att hon hittat Grant. Farbror Dylans idol. Och Lily säger, oj, jag som letat efter honom så himla länge. Och han bor tydligen i närheten, så att om Lily rider iväg i full fart nu kommer hon hinna få autografen i tid för att ge den till farbror. Varför det nu är i tid, eller vad det nu är. Ja, det är tydligen hans födelsedag. Så, eller så är födelsedagen snart. Jag vet inte ifall det är idag eller senare eller snart eller någonting. Men Lily längtar efter att ge autografen, som hon absolut inte visste om att de kunde ge förrän för ungefär 20 sekunder sedan. Så Lily ska till Eddie och, eller Edie, eller vad hon heter, hälsa på. Så ska hon få veta var Grant bor. Och så ska Lily få träffa en viktig person. Så hon kommer direkt. Och då måste vi ha en häst. Så då går vi in i stallet igen. Och då går vi till tavlan och väljer hästen vi ska ha, vilket är Eira just nu. Jag har ingen annan häst. Och så väljer vi lämna ranchen. Vill du byta utrustning? Ja. Har jag någon val menar du? Vad har vi för spännande? Har jag någonting kul här? Träns? Solträns? Natträns? Dimträns? Jag tycker ju om svart utrustning, ja. Så frågan är ifall vi har en svart sadel. Månsadel, falksadel. Ja, vi tar den svarta sadeln. Har vi något snyggt schabrak, tro? Vad har vi här? Kashmirvoil och den ser svart. Nej, vi kör på den. Det var inte så mycket roliga färger. Kan jag få en blå, tro? Tittar vi vad vi har i benskyddsväg då. Vi kan ta de svarta, tycker jag. Så passar det fint till sadeln. Och så kör vi. Vi lämnar. Okej, och då finner vi oss själva i trav ute på vägen. Kan jag hoppa över någonting här? Ja, jag bara styr mot hinder och så hoppar vi. Så nu ska jag följa kompassen för att ta mig till Edan. Så vi gasar på lite här. Och följer den här vägen. Jag tror nästan att vi var tillbaka på vägen vi var på. Men visst, det är en sväng ut här, tror jag. Kommer man till Eddie. Jag har säkert uttalat hennes namn helt fel också. Och här framme har vi Eddie, Edan och någon gubbe. Perfekt timing. Låt mig presentera dig för herr Hausman, regionschef för Ryttarförbundet. Och det här är min kompis som jag berättade om. Edie kan inte sluta prata om dig. Hon sa att du rider jättebra. Du vet säkert att tävlingarna börjar snart. Så jag undrar om du skulle kunna tänka dig att anmäla dig. Tyvärr, jag har så mycket att göra på ranchen och... Jaha, vad synd. Men om du skulle ändra dig så har Edie mitt kort. Ja, så nu har vi här herr Hausman som vi ska försöka få bort från ID. Och hur gör vi det? Vi gör det genom att ta hans visitkort och ringa hans nummer och se till att han går bort och svarar i telefon. Så någonstans här på IDs gård finns en allmän telefon. För på den här tiden hade man landlina. Jag vet inte ifall hälften av er ens vet vad en landlina är för någonting. Men det var en gång i tiden satt telefonen fast i väggen, förstår ni? Då jag var tvåtsvinsbarn och satt telefonen fast i väggen. Hallå? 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 Du
förstår, för att komma till Grants hus går man rakt genom skogen. Men se upp, för stormen fällde många träd i natt. Var försiktig. Hallå? Här är kartan. Tack för allt. Nu sticker jag. Hallå? Det senaste spelet, förutom SSO som jag spelade på den här kanalen, var... Vad heter de? Saddle Club. Heter de Saddle Club på svenska? Vilket var ett spel som jag var väldigt besviken på i och med det otroligt dåliga manuset. Det här är ett sånt lyft. Det här är redan så mycket bättre. Caps Lock eller K för att klicka på kartan. Sen ska vi ta oss tillbaka till ranchen fort. Så vi ser vad vi är, det här röda lilla bloddroppen, men det är en pil tror jag. Vi har ranchen, vi har Idi istället, en tränare, manege, Van Guinness och en ikon som det finns, det heter Gods. Mm-hmm, okej. Okay. Men nu ska vi tillbaka till ranchen snabbt tydligen, okej. Okay. Så det gör vi. Vi ser ranchen där uppe, men vi måste ta oss runt för att komma dit. Ja, inte så mycket runt. Jag tror att det finns flera vägar till ranchen. Hoppsa. Jaha, hon kanske inte kan hoppa så högt än. Och jag tror att jag har ridit fel. Vänta, det här är... Jo, jag ridit helt fel. Det här är Van Guinness gods. Vi red åt fel håll helt enkelt. Den här får jag hoppa. Jag gillar de här tunnlarna. Det var inte en tunnel riktigt, men just det här. Jag gillar när man rider under saker i spel. Jag nämner det här ganska ofta. Men det blir liksom att man är en del av världen och är i världen istället för bara ovanpå världen. För så blir det ofta i spel. Att det är så här, det här är din spelplattform och du är en karaktär som finns på den och du tar det runt här. Men jag gillar det här att man känner att man är inkluderad i världen som att man är igenom den och en del av den istället för bara ovanpå den. Nu är vi på rätt spår igen. Här runt hörnet tror jag att vi är framme. Eller är det upp här kanske? Så var det. Det finns flera vägar ut härifrån. Vi är tillbaka här och Dylan börjar bli lite orolig, men vi kom hem. Och Lily glömde bort tiden. Hon var ju borta i hela, vad det är, 3 minuter. Så nu måste vi snabba oss på för att få in hönsen innan kvällningen. Hönsen har hon glömt. Det är inte som att hönsen går runt om henne, nej. Och det här har jag haft lite buggar med, så vi ska se hur det här går. Jag vet att båda gånger jag spelar spelet har jag haft problem med att få in hönsen. Om jag trycker på mellanslag eller enter kommer jag skrika. Och genom att skrika så skyfflar man på dem lite grann. En höna inne. Jag tror att jag hade bugg med det här sist var nog så att en höna fastnade någonstans. Så jag fick inte loss den. Det gäller bara att man springer lite bakom hönsen och så skriker man lite grann. Men höna pöna, kan inte du också följa med in? Jag hade faktiskt en kompis, eller jag har en kompis, som hade en höna som liten. Den hönan hette höna på höna och var en brun liten höna. Eller var ganska stor, men kanske bara ser stor ut på bild för att hon var typ 4 år gammal. Så. Där har vi en höna som får gå ut därifrån. Men, gå bort från staketet! Bort från mitt staket! Okej, så. Jag såg en hund där förut, kan inte den hjälpa till? Nej, in mer! Jädra fan! Det är inga kaniner i alla fall, så att liksom, det kunde varit värre. Men hönsen? Nu
Du går åt helt fel håll. Kan ni gå åt rätt håll, tack? Okej, det var en höna kvar. Jag ser dig, jag ser dig. Kom hit. Nej, fel håll. Stopp, höna. Men... Jag springer åt motsatt håll hela tiden. In med dig, höna. Nej, nej, nej. Det här var en nedrans svår höna att grabba tag i. Kan inte du gå hem, hönan? Åh, tack och lov. Så, alla hönsen i hönshuset. Och Dylan hade aldrig klarat sig här snabbt själv. Ja, det han hade klarat det snabbare än mig, tror jag. Så, nu kan jag tydligen få in hönsen när som helst. Nu jag vet hur man gör det. Det är inte som att jag har bott här tidigare. För det verkar som att Lily nyss har kommit hit och inte kan göra någonting egentligen. Så man behöver bara gå till hönshuset för att göra det här igen. Varför man nu skulle vilja göra det vet jag inte riktigt. Så nu har det tydligen gått en dag och det är dags för oss att söka upp Grant. Men nu har vi ändå kommit in i spelet lite grann, börjat testa på lite olika saker och jag känner att vi är nog ganska klara för dagen. Så nästa gång så ska vi söka upp Grant och se ifall vi lyckas få tag i en autograf till farbror Dylan. Så det här var allt för den här gången och förhoppningsvis så ses vi igen nästa gång.